Som sagt, ekvationer är ett sätt att beskriva allmän betydelse. Och det är stor hjälp för att lösa uppgifter i problemlösningsuppgifter. Då. Och det finns det är ett verktyg, brukar jag säga till mina elever. Verktyg betyder att man ska använda den hela tiden. Men det är, när det är ett tillfälle, då kommer du att ha nytta av den. Därför om du inte använder ett verktyg för att reparera någonting, så kan det gå så fel. Det är samma sak här på matte. Så om du har lärt dig hur man löser en ekvation, du kan använda den när du behöver den. Till exempel dessa två exempel som jag har här framför mig, framför dig nu. Exempel är Anton är 3 år äldre än 16. Tillsammans är de 91 år. Hur gamla är var och en? Ofta så gör man så här. Läser man frågan och uppgiften många gånger tills man förstår. Och sen plockar man bort de som är nyckelord. Och när man har gjort den, då kan man följa den här då. 1-4, skriv uttrycket. Och sen ställ upp en ekvation. Förenkla och lös ekvationen. Och sen tolka din lösning och besvara frågan. Det här är återkommande som du måste använda. Så till exempel, vi ska läsa Anton är 3 år äldre än 16. Så det betyder att Anton är mycket äldre. Så om 16 är x år, det vet inte vi hur gammal är han. Och då måste vara Anton är 3 år äldre. Så och det är bara för det plus, det är på grund av den här ordet äldre än. Om det är yngre än, det kommer vara minus då. Och ordet tillsammans ger oss en idé att det ska vara en addition också. Så det använder man här i solven ekvation. X plus 3. Rita är jättebra sätt att göra, särskilt när det handlar om geometri. Så har vi 16 och Anton tillsammans är 91 år. Och sen löser man som vanligt. Var är 3? Vad har hänt med 3 här? Så skulle ha jag gjort om det jag var din lärare. Så jag skulle ha berättat till dig att det finns minus 3 där. Och minus 3 där. Därför det blev 0 där. Och det här är, blev 88. Och vad har hänt med 2 där? Så jag skulle berätta dig också. Därför det är multiplikation. Så dividerar man med 2. Och dividerar det man med 2. Och det här blir 1. Så har jag x är lika med 44. Det betyder att 16 är 44 år. Och Anton är 3 år äldre, troligtvis 47 år. Frågan är hur gamla är var och en. Så det stannar inte här. Många elever när de har hittat x, nej, den är klart. Men frågan är hur gamla är var och en. Så du måste svara på den frågan. 16 är 44 år. Anton är 47 år. Det här är exempel på en geometrisk problemlösning. En rektangel har omkretsen. Omkretsen hela tiden. Vet du att omkretsen, jag kan skriva här. Omkretsen är hela tiden 2 stycken basen plus 2 stycken höjden. Så en sida är 15 cm längre än den andra sidan. Så om sidan den här då vet du inte, det betyder att andra sidan är 15 längre. Varför det plus där? På grund av det här ordet, längre än. Hur långa är rektangens sidor? Så de vill veta hur lång är den här och hur lång är den här. Det är den en fråga. Oftast ritar man, det är jättebra att göra det. Och sen ställer upp en ekvation. Okay. Då gör man den som jag sa till dig. Alltså 2 gånger x plus x, alltså 2 gånger höjden. Så har vi den nu. Och sen x plus 15, det här är också x plus 15. Ni kan använda naturligtvis 2 och multiplicera med x plus 15. Det är 15 där. 15. Och
Och då kan man multiplicera in den som vi har gjort förut. Så har vi 2x plus 30 plus 2x till, så har vi 4x plus 30 minus 30 där. Därför jag vill inte ha 30 minus 30 där. Och därför den här blev 0. Så har vi bara 180 kvar där. Dividera med 4. Dividera med 4. Därför vi har 4 gånger där. Multiplicera med 4. Så att den här blir 1. Så har vi 20. Det vill säga den här är 20. Och naturligtvis den här måste vara 35 som står här. Och frågan är, hur lång är räkningens sidor? Så måste jag svara enligt frågan då. Inte den som ni vill svara. Oftast eleverna tänker så. Men jag har räknat ju. Men ni har inte svarat på frågan, brukar jag säga då. Titta om vi har en till. Nej.